Det är bra, chef. Gå emot nu bara, låt han försöka. Var stark. Klippa dem på din distans, Greg. Klocka på din distans. Ja, ja. Bra! Bra! Låt mig gas, jobba på! Klipp din sida! Ut med han! Ut med han! Kom igen! Han är nervös nu, tända matchen. Ja. Där ja, bra! Bra, bra! Sådär ja, bånga honom nu. Jobba! Nej, jag är bra, chef. Var inte höj för... Där, jag är bra! Bra! Det är bra, Shafiq. Kom igen, sätt han på plats nu. Var inte rädd för att höja kickarna också. Håll säkra på en. Passi! Ja, aj fan. Ja, det är bra. Du leder. Där är bra! Följ upp kick. Ja, det är bra. Håll distansen. Hoppa på en. Nej, bra! Chef, kom igen nu. Han är käka upp honom. Han är trött. Jag är långt från. Bra, titta. Tugga nu. Kom igen. Men han är trött. Kom igen. Men sajt. Sajt. Nej. Kom igen nu. Ta hit sista då. Nej, ja. Bra! Oj, oj, oj. Poäng efter poäng.